Tjena Ike. Tjena, tjena. Är det bra? Det var bra, hur är det själv? Det var bra. Du, kan vi berätta lite först om dig själv? Ja, jag heter Hikmet. Hikmet Pyrkan, spelar i AFC. 16 år gammal. Mittfältare. Mittfältare, ja. Är du offensiv, defensiv? Jag är mer defensiv. Defensiv, ja, mer kontrollerande. Okej. Du har ju en väldigt speciell teknik. En väldigt egen stil när du spelar. Ja, det är många som säger så. Många som säger så, ja. Vill du berätta lite? Hur kommer det sig? Nej, det är bara vanlig teknik. Det är bara att komma av sig själv. Liksom. Ja. Jag har tränat upp det själv. Liksom. Jag går ner till fotbollsplanen 2-3 timmar om dagen. Liksom, och bara köra. Är det någon speciell spelare som du ser upp till? Som, Nej, inte riktigt så. Men, nej. Förr i tiden följde jag Kaká när jag spelade i Milan. Men nu för tiden har jag inte speciellt. Du är du själv bara? Precis. Okej. Har du så här, du gör ju mycket passningsfinter och du har ju en väldigt lurig teknik. Ja, det kan man säga. Vill du berätta lite? Varför har du den stilen för? Som, jag är mittfältare så jag delar ut bollarna. Sen så tar jag laget åt ena sidan. Och lägger en skottfint passningsfint. Okej. Ja. Vad vill du ge för tips för yngre spelare? Ja, de kan ju... De spelar säkert fotboll med sitt egna lag. Och sen kan de liksom... De dagar de inte har träning kan de gå ut själva liksom. Träna 1-2 timmar själva liksom. Hur mycket krävs det? Du sa själv att du tränar 2-3 timmar. Är det vad som krävs för att få en världsklassteknik? Det beror på hur man känner sig liksom. Jag brukar köra 2-3 timmar, men ibland kan jag köra lite extra till och med när jag inte känner mig. Okej.